طالب خوتنيو فرانكلا يار ادر ادرم تري ينوم دي في دارم بارنتس او بيدل فو سترم نيو ليكما ادرم تري ينوم دي كان انت يرمي كوت ده ملتي بسارم في هار ات دار سبلر ان بلتالرن Sen har kan di faktori sara harvi o adaram tri o subtraherm tri. Do harvi. Har kan di yorare dan men yavil visa. Endo at o adaram tri grupera yogdan. Yenom b multiplisarame ad o adaram tri i parentes o subtraherm tri i parentes. Då den här blir 1, för vi 1 där, för vi 1 genom b multiplicerar med a subtraherar med 3 i parentes. Tar b. B ser så här, x upphöjt till 2 subtraherar med 2x är där med 1 i parentes. Dividerat med x subtraherar med 1 genom 2. Den här en kvadreringsregel omvänd. Därför vi har ett, vi har två här som ni ser redan. Det skulle säga så här, x subtraherar med 1, x subtraherar med 1. Multiplicerar med, vi har 2 som täljer ännu, den x subtraherar med 1 genom då, om man säger så. Grupperar jag den, då har jag, lika med där, vi har 1 där. Som ni ser, så har vi x subtraherar med 1 i parentes, x subtraherar med 1 i parentes, multiplicerar med 2 genom x subtraherar med 1. Så den här blir 1, 1 där, så har vi 2 multiplicerar med x minus 1 kvar, eller har vi 2x subtraherar med 2.